bilar, bilar. Fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar. Jag kör rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och sväng. Du bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Det är vinter. De röda och blå bilarna har snöbollskrig. Åh, miss! Valpen rullar ihop en stor snöboll för att ge sin snögubbe ett huvud. Vad tar den gröna bilen med sig till snögubben? Pinnar till hans armar. En halsduk. En morot till hans näsa. En mun. Några ögon och en mössa. Assistansbilarna har lite arbete att göra. De förbereder sig för julen. De måste leverera de här julklapparna, de här dekorationerna. Och fälla och sätta upp en julgran som de har odlat speciellt för julen. Det här är en plantskola. Det är namnet på den plats där träden odlas. Timmerbilen ska ta den högsta granen. Den måste vara försiktig när den skär genom stammen. Allt är klart. Nu tar vi bort trädet. Valpen orkar knappt vänta på julen. Han är glad att assistansbilarna är här nu. Vi sätter upp julgranen. Det här är en fot för granen. Nu kan granen inte falla ner. Vi sätter lite ljus på granen. Det här är lådor med dekorationer. Det är en kula på, men för att granen ska se så bra ut som möjligt behöver vi fler dekorationer. Det här är stjärnan. Den brukar sitta längst upp. Båda bilarna vill sätta upp stjärnan. Hallå, knuffas inte! Den lilla bilen stötte ihop med timmerbilen och snögubbens huvud ramlade av. Vi kan sätta på huvudet igen. Men titta, hans näsa saknas. Okej, bli inte upprörd här snögubbe. Vi hittar en ny näsa åt dig. Det här är en kotte. Den har en nöt inuti. Granen har gett oss en underbar näsa. Vad ska vi göra med nöten? Grävmaskinen gräver ett hål i marken. Vi kan plantera nöten i marken. Ett annat träd kommer snart att växa där. Nu måste vi lägga julklapparna under granen och sätta stjärnan på toppen. Wow! Ljusen är tända! Det ser så vackert ut! Nu ska vi packa upp alla julklapparna! Det är julklistermärken! Det finns tillräckligt många till alla! Klistermärken till pickuppen, till timmerbilen och till gaffeltrucken. Vad finns i den här lådan? Det är ett ben till valpen. De små bilarna har också sina klistermärken. Alla älskar sina presenter.
Det har varit en så härlig jul. Tack assistansbilar. Ha en god jul. Assistansbilar